Så himla bra! Så därför får vi göra dagens avsnitt också. Så idag har vi hittat på att vi ska pyssla ihop vårt eget julljus. Faktiskt, eller hur? Jajamän, stämmer fint. Mm. Till detta då så behöver du ett vinglas eller ett annat fint glas du har hemma. Någonting att ha i botten. Vi har valt grå småsten så det kommer bli jättefint. En sax. Ljus. Lim. Och en tallrik. Och glitter. Okej, det första vi ska göra är att vi ska ta vårt glas och knyta på ett litet fint band på det. Klipper du ett band till mig också då? Ja, varsågod. Så är jag redo, tackar. Varför hade du tänkt att sätta bandet någonstans då? Jag tycker man får välja lite själv, var kan man sätta det någonstans? Så det spelar ingen speciell roll, man får välja liksom. Okej, då tänker jag sätta det här nere. Jag tror jag ska göra rosett. Kanske. Så, då är jag klar där. Ja, nästa sak vi ska göra är att vi ska skriva på vårt glas. Och skriva så gör man med lim, så skriver man det man vill och sen så använder man glitter. Så man kan fylla i så man ser vad man har skrivit. Så du får börja. Jag börjar? Ja. Jag tror jag ska skriva god jul på min. Så tar jag glitter och så glittrar jag över så här så att det fastnar i limmet. Bäst att göra det över tallriken så att man inte får massa på bordet och på golvet överallt. Det är bara att dutta på sådär. Så skakar man av allting som är över. Så när du har fixat klart ett glas och skrivit? Då är det dags att hälla i det fina som du ska i botten av glaset. Så vi har valt grå småsten. Och då är det bara att hälla i så mycket som man vill ha. Tycker att halva glaset är lagom ungefär. För det blir som en bas för att du ska ställa ner ett ljus här i sig. Precis. Så tar man sitt ljus. Vi tar upp lilla veken. Så. Och sen så sätter man ner i glaset. Sådär. Sådär. En jullykta. Och en present mer och ge bort. Färdigt. Så ja, det var allt för idag. Ja, som Nisse Lek och Nisse Lapp brukar säga. Ses nästa gång. Hej då!